Processen börjar med att råmalmen krossas och uppfordras ur gruvan. Malmen mal sedan till ett fint pulver och anrikas genom magnetseparering. Här avskiljs gråberget och andra oönskade beståndsdelar. Den anrikade malmen blandas med vatten till en så kallad slurry och olika tillsats- och bindemedel tillförs. Blandningen matas in i stora rulltrummor för tillverkning av råkulor som sedan bakas till centimeterstora pelletskulor vid 1250 grader i en roterande ugn eller på ett sinterband. Kulorna är nu klara för leverans till stålföretagens masugnar.